I have not a certain style, a certain language. It's like you enter in the river, and the river is very fast flowing, and then you let you go with the river. And this is my whole life with music. Ja, det är ju en enastående kraft i hans musik. Det är mycket fråga om ytterligheter. Gärna mycket högt och gärna mycket lågt, djupt. Han kan utan vidare kallas ljudmagiker. Sorry, I always wrote two difficult pieces for every formation. Det började på 60-talet och det var så att han inbjöds att vara med i kompositionsseminariet på musikhögskolan. Och bakom den inbjudan stod säkert både Carl Birger Blomdahl, Ingvar Lidholm och Bo Wallner. Så vi sågs ganska mycket och han verkade trivas väldigt bra i Sverige. I was so many times in Sweden, so the link between the Swedish music and myself is close. Den stora makabern var från början ett beställningsverk utav dåvarande operachefen Göran Gentele. Ligeti fick helt fria händer. Han sökte nämligen någonting som skulle vara fantastiskt, väldigt skruvat. Skruvat, sa han, så här spiralskruv uppåt. Alltså den här operan är så full med fantastiska figurer som man väl aldrig har sett. Jag kan inte tala om Britt-Marie Arun som kommer in och sjunger koloratur på höga styltor. Och jag vet att vi beklagar oss för Ligeti och sa, det här är så svårt. Det här går inte att sjunga. Vi kan inte lära oss det här. Och då så svarade Ligeti väldigt vänligt. Madam, det är inte meningen att ni ska kunna det precis. I told her 99% is enough.